Hej och välkomna tillbaka till en vlogg på min kanal. Jag håller bara på att fixa det sista med mitt smink nu. Jag tror jag ska ha lite ögonbrynsgel också. Vi ska faktiskt ta och åka och veckohandla. Jag skrev inköpslista igår så allting sånt är redan färdigt. Jag ska bara smörja in mig lite. Väcka Sebbe och ta på mig kläder. Jag glömde en sak här. Jag har ju lagt de här i sånt här typ blekningsbad. Lite vita tröjor som inte var så vita längre. Så de har legat här ganska lång tid nu. Så jag ska bara lägga över dem i tvättmaskinen och tvätta dem. Vad fan är det? Du är absolut sämst på det här varenda gång. Nu har du den för vad? Alltså vi var lite dumma för vi tänkte vi skulle använda ICA-kortet som vi har skaffat. Men sen så la vi båda över pengar idag via en banköverföring. Och vi tänkte liksom inte på att det typ kan ta flera dagar innan det kommer in. Jag tänkte bara att det är typ som att Swish House kommer direkt. Så det kommer vi på direkt efter vi hade gjort det. Att bara oj, pengarna kommer inte komma idag. Vilket de inte gjorde. Sen så har vi lite det här problemet att vi vet inte riktigt vilken kod som är till kortet. För att vi fick göra en kod när vi registrerade oss. Men den är sexsiffrig och kan man använda det till kortet? Inte en jävla aning faktiskt. Här har vi allting som vi handlade. Jag tänkte att jag bara så här visar lite snabbt. Läsk till Sebbe, rostbröd, kaviar, morötter, bananer, potatis, gurka, knäckebröd, smör, fisk, ärtor, wokmix, mjölk, imot, fil, vispgrädde till bakningen, sirap, vitvinsvinäger, strösocker, persilja och flytande glukos. Alltså jag tror nog inte ni kan förstå hur lång tid det tog för mig att hitta den här jävla torkade persiljan. Jag stod där i typ 10 minuter och gick igenom varenda jävla krydda. Kunde inte hitta. Och sen var det liksom så här, de höll på att packa upp en jävla massa grejer. De var typ 3 personer med 3 olika vagnar som packade upp grejer. Och sen så var det 500 000 pensionärer som så här bara ska springa ner en och slå ner en. Och kände mest bara ta mig härifrån nu. Vi ska bara få in det här och sen så ska jag börja på lunchen. Jag ska göra en liten gryta med fruktgrönsakerna och tofubitar. Nu är det dags för mig att börja med bakningen. Jag ska göra kolor. Och jag ska göra chokladkola. Jag ska göra pepparkakskola. Och jag ska göra brynt smörkola. Jag tänker att jag ska börja med brynt smörkola. Jag kommer att länka alla recept i beskrivningen. Den här ska koka upp och sen så ska den koka i 20 minuter. Alltså nu vet jag vad vi glömde köpa. Jag skulle ju se om jag kunde hitta något. Jag har ju bakplåtspapper men jag tycker att det är lite svårt ibland att slå in med det. Jävlar vad dimmigt det är alltså. Man ser knappt ut genom fönstret. Nej men jag ville se om jag kunde hitta typ något, om det var något smörgåspapper som var lite lättare att hantera bla bla bla. Men jag glömde bort det när vi var och handlade. Även fast jag skrev in det i min almanacka. Jag ska multitaska nu lite och klippa ut papper till kolorna.
Nästa kola som jag ska göra är chokladkolan. Denna ska man inte alls göra på detta sätt som den förra. Och den här ska ställa minst 4 timmar, gärna över natten i kylskåpet. Ska bara kolla pepparkakskolan. Pepparkakskolan ska man göra ungefär samma som denna. Så jag tänker jag gör pepparkakskolan först, för att jag behöver ju formen. Jag har bara en form. Det som då gör smaken till den här är ju de här pepparkakskryddorna. Den här kolan blir så god. Jag lovar. Alltså det går inte bra för mig just nu. Jag valde att hälla upp pepparkakskolorna i såna här små knäckformar istället. Den där första jag gjorde, den blev alldeles för salt. Och den vill typ inte stena. Och sen så fuckar jag upp lite på chokladen, men alltså jag har typ så här tappat allt intresse och vill bara bli färdig liksom. Och då blir det inte bra. Det går inte så bra för mina kolor. Alltså jag vill så gärna vara bra på att baka. Men alltså jag är inte det. Varenda gång jag bakar så misslyckas jag. Vi fick post. Alltså man får saker av vår hyresvärd. Det känns jättekonstigt, för det har aldrig hänt oss innan. I somras fick vi en bok. Nu. God jul. Och så där i ligger godis. Fint ska det vara. Jag har smakat på pepparkakskolan. Den blir skitgod även i år. Jag rekommenderar verkligen att göra den, för den är jättegod. Chokladkola vet jag inte än. Den håller på att stelna nu. Så jag funderar på om jag ska göra en till sats, men alltså jag tror inte jag orkar mer idag. Vad är klockan? Klockan är 16:30. Jag hade behövt börja på maten också. För att jag ska göra en fiskrätt och det ska kokas potatis. Sebbe! Ja. Du hade behövt skala potatis. Ja, klockan börjar bli mycket. Så ja, vi hade behövt börja på maten. Så jag tror att jag får i så fall ta den annan dag. Om jag tycker att det blir för lite. Men alltså det här har... Jag har haft typ sammanbrott under hela processen. Men hör du, ska du ge ut de där salta jävlarna? Ja, det ska. Släng dem. Nej, för nu har jag gjort dem. Och det kanske är någon som tycker om jättesalta. Hör ni det här? Det är inte salta saker. Det var bara salt. Det är som att äta ett saltkar. Du ja, ger inte men ut dem. Någon kanske tycker om det. Vem då? Men det vet väl inte jag. Du ska ge dem till din släkt. Okej, okay, let's go. Time to make some dinner. Yes. Jag har satt in fisken för att den var djupfryst, så den får tina lite. Och sen så har jag blandat ihop den här grejen man ska på. För när jag gick i skolan tyckte jag att det här var jättegott. Och så såg jag i Pink Room någon som frågade efter receptet. För jag har aldrig vetat vad det här har hetat. Så har jag sökt upp olika recept. Vissa har varit konstiga, för typ vi fick inte mandel på i skolan. Men tydligen hade vissa det. Så nu har jag hittat ett recept. Jag ska länka det i beskrivningen om jag hittar det igen. Men det är liksom en sån här blandning med smör och ströbröd och olika kryddor i som man lägger på. Thank you.
här har vi det när det blir färdigt och det ser exakt ut som det gjorde i skolan. Så jag hoppas att det smakar samma också. Och potatismosen som jag gjorde blev så jävla god. Den var typ nästan godare än pulvermos faktiskt. Lite låg med. Ja, men typ sådär. Mm. Och man hade alltid liggande att äta i skolan också. Nej, det hade man inte. Jo. Nej, man har inte. Alltså, man har liggande till potatismos och fisk. Nej, det har man inte. Vad har man då? Man har lingon till köttbullar. Nej, man har lingon till potatismos. Nej. Och så vad nu det är till potatismos. Nej. Ska Men det smakar som gjorde i skolan. I alla fall den vi fick. Jag vet inte vad ni har gjort. Där ute i skogarna. De smalaste skogarna som låg i skolan. Jag ska tömma kattlådan, tvätta den, fylla på med ny sand. Det är dags att göra det. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time. Kolla här. Vad fan hände? Va? Vad var det som hände? Jag kom in. Kolla här. Vad är det? Jag vet inte. Vad var det? Metall. Nu har vi fått med grejer. Sopsortering. Det är ändå bra till lampor och sånt. Vill du torka av den och hälla i sand. Baby, this year is just... Då ska vi se vad det är vi har fått. Vill göra det lättare för varje hushåll att källsortera. Redan i hemmet med våra nya källsorteringskassar. Det är en sån här påse. Vi har ju redan så här kärl som vi källsorterar i. Men vi har ju bara till plast, papper och sen har vi två mindre. Så vi har ju till exempel inte så här de här grejerna. Så här är ju glödlampor, batterier. Så det är ju skitbra. För vi har faktiskt en del batterier som ligger. Det är faktiskt skitbra också. Alltså vi har, alltså allt som behöver slängas kan man slänga i vårt soprum. Det finns liksom för i de andra hyreslägenheterna vi har bott i så har det inte funnits till exempel glödlampor, batterier och elektronik, utan det har man själv fått åka till en återvinningscentral och liksom återvinna eller åka till tippen. Samma sak med grovsopor, då har man heller inte fått lov att slänga någonstans där vi har bott innan. Men det får man här, alltså man kan slänga hela sin soffa där ute om man vill. Så här har vi tidningar, pappersförpackningar, metallförpackningar. Så här 3D-hall. Källsortering. Glasförpackningar. Plastförpackningar. Men inte den jag visade innan. Tidningar. Jag vet inte. Det är verkligen bra, tycker jag, när alltså hyresvärden tar sånt här initiativ så att det ska bli lättare att källsortera. Och man ser ju verkligen här var man ska lägga allting om man nu tycker att det är svårt att veta var man ska lägga det någonstans. Så det här är skitbra. Vi har ju redan så här börjat samla i denna. Så jag tänker att jag bara ska föra över det till dem. Kolla där, kanske inte det snyggaste att ha dem så där framme, men det är ju faktiskt lite så här att det är praktiskt. Starting to clean.
gotten you a present that I put under the tree. Klockan har hunnit bli jättemycket, men jag var tvungen att sätta mig och redigera lite för att jag ligger lite back. Så jag hade lite att ta itu med. Alltså gud, jag glömde till och med att ta på min sån här hårband som jag alltid använder. Jag är helt virrig. Jag försöker ju att inte styla mitt hår så mycket just nu. Egentligen två anledningar. Ett, jag vill inte slita på håret så mycket. Två, jag tvättar håret oftare än vad jag gjort innan. Och då orkar jag liksom inte stå och styla mitt hår typ så här varannan dag. På kvällen i alla fall så kammar jag alltid igenom håret ordentligt. Och flätar håret. Ja just det, jag tar också alltid olja i innan jag flätar. Och jag gör liksom ingenting. Alltså speciellt när jag flätar. Jag bara försöker slänga ihop någonting. Jag är inte jätteduktig på att fläta mitt egna hår. Jag tycker det är ganska svårt. Nej, för att jag är ganska håren. Så det gör ont. Och sen är liksom mitt hår så tjockt. Så det är så jävla svårt att alltså så här, kunna dela upp det. Och få en bra fläta. Men det är faktiskt väldigt skönt att ha den här frisyren när jag sover i alla fall. För då försvinner liksom allt håret från ansiktet. Och det är ingenting som liksom så här. Jag känner inte det när jag ligger på det. Nu ska jag ta och gå vidare till annan kamning. Kamning av katternas päls. Sen det går att kamma Selma idag. För hon har varit lite tramsig. Hon har inte velat kammas överhuvudtaget. Medan Siri har varit jätteduktig och det brukar vanligtvis vara tvärtom. Så jag hoppas det går idag. Katterna! Katterna! Hej! Ska vi kamma dig? Selma? Ska vi kamma? Oj, där kom du. Ska vi kamma misarna? Är det ingen som vill bli kammad idag? Siri. Men Siri, du kan inte få allting. Sluta nu vara så jävla hårgalen. Sen man får faktiskt också få. Siri! Oh. Man får faktiskt ställa med sig lite också. Det gick inte direkt att kamma Selma idag heller. Alltså hon har varit lite tillbakadragen. Men för någon kväll sen så slogs de jättemycket och Siri bet Selma i halsen och Selma skrek som fan och liksom man vet inte så här om det är allvarligt eller inte för ibland skriker hon liksom utan att Siri knappt rör henne. Men hon skrek jättemycket då och hon har typ varit lite tillbakadragen efter det så jag vet inte om hon, ja att det gjorde väldigt ont och att hon är ledsen eller någonting efter det. Jag vet inte. Men sen det hände så har hon varit ganska tillbaka. Och typ. Hon vill inte bli kammad och sånt här. Så jag vet inte. Hon kan ha ont någonstans här. Så det är därför hon inte vill. Men så här när jag har försökt känna med handen här och sånt. Och då har hon inte så mycket reagerat. Men det kan ju vara att det gör ont när man kammar. Jag ska bara slänga ihop en liten snabb kvällsfika. Här har vi kvällsfikan. Jag tog faktiskt lite glögg. Sen två clementiner och sen macka med jordnötssmör och banan. Jag får faktiskt ta och säga hej då till er för jag behöver hinna importera alla filer jag har filmat idag och sånt. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra tills vi ses imorgon igen. Hej då. Tell me again.